Folkskolläraren Engelbrekt Eriksson kom till Upphärad 1866 som lärare och klockade vid Kyrkskolan eller Västra skolan. Han var född i settilla socken och kom närmast från Lilla Edet där han varit extralärare på folkskolan. 1875 inrättade poststyrelsen en poststation i Upphärad vid Kärrpostlinjen, som gick mellan Fors och Hålanda. Läraren Eriksson antogs som föreståndare för poststationen med ett årsarvode på 150 kronor. Det blev dock inte så länge han fick lyfta denna extrainkomst, för när järnvägen mellan Göteborg och Trollhättan öppnade 1877 flyttades poststationen över till järnvägstationen och stinsen fick överta postsysslorna. Engelbrekt Eriksson fick dock andra uppdrag då han var ordförande i kommunalstämman först 1873-76 och ytterligare en längre period mellan 1881 och 1904. När han avslutade sin lärartjänst 1897 flyttade han till Ingelsängen Skattegård Anneberg där han bodde till sin död 1905, vid 63 års ålder. Han delade hela tiden bostad med sin jämnåriga hushållerska Anna Svensdotter, kallad Skolanna. Platsen där skolan ligger kallas Upphärads och redan 1730 byggdes en skolstuga på platsen. Och i några år bedrevs undervisning där innan läraren Multin flyttade och undervisningen själv dog. Inte förrän folkskolestadgan infördes byggde man till den gamla stugan med en skolsal och 1849 startade undervisningen igen med en anställd lärare. 1884 uppfördes den nuvarande byggnaden och den fungerade som skola fram till 1962 när Uppärats Centralskola byggdes och undervisningen flyttades dit. Uppärats församling köpte därpå huset och byggde om det till församlingshem, som invigdes 1965.